Ja, så får vi att bjuda välkommen till fyrra stäbbafinalerna. Inte stäbbafinalerna, FN-finalen är det nämligen nu. Kintel och VOF till fyrra kvinnofinalen i landskapen och i handbollen. Och det som fyrra finalodistren och i FM, han är här i Hötene och Halsjö och Javn. Bayer fyrra finalodistren är här i kväll. Så att Bayer 2 är nere i landskapen, avvika visst Kintel till kvinnor och nästan till mannen. Här var ju Hesahötterna som hemska och så är det bara ett spalter för ett annan här i kväll. Och det är mest så att har sett nå finaldes nu vara spalter i Västmanland, kvinnofinalen och mansfinalen lördagen blir så uppe i Höjvik. Och vi kommer färra att nämna kvar spelarna är då till Hesa-finalerna och tar vi att presentera Udja Vatnonu. Och tackar vi tajmalig Kintelfisk så är det Maja Dragoboljevic, Marianna Estberg, Bara Hansen, Benta Barardötter, Osley Sunadötter, Björsta Johansen, Anja Eliasen, Björk Brymnes, Suna Hansen, Tori Arken, Alta Elskaren, Birita Morstansdötter, Lia Doros, Sölja Paulsen, Gordon Restorff och Runa Brymnes. Och kör VOF, Fria Pedersen, Ragnhild Ahejon, Kristina Grexaite, Löv Ingtorsdötter, Tora Seløy, Agnes Olsen, Lilian Juros, Ingebjörg Olsen, Marianna Holm Jakobsen, Dorita Jojic, Jacqueline Doros, Ranti Virkarsdötter, Sara Barek Bjerg, Kate Fredriksen, Jordan Gottmonsen och Heidi Maria Axelsen. Ja, och Sofus Dahl Kristiansen är vi med till kvinnofinalerna i kväll och Sofus TV på från rättliga grejt från Ötlundpörston att VOF är storfavoriter att vinna FM-finalerna mot Kinle och i AR och Eisen är här i kväll och utövatlen mot Kinle. Och hur ser turnmetarna oss ner? Ja, hvis vi hittar efter time-distance som linjen spalt mot Køren Ørum jo er, så i landskapet her VF under Trutjar og Kintle under 1, og VF var nesten stäbbafinalerna. Så utfra tog så är VF en grej favoritter till att time-distance här det har vunnit rymliga tryggt. Men en final är ganska 4-3 när halvsäljar. Ja, vi är i finale och så ska man ha ihåg att en av storspelarna en VF, Marianna Holm Jakobsen, hon får ut vid en libanskia nu i Vigne, eller i Vikskiften. Så det här är en smärta för VF. Ja, och här är så distren börjar och det är Kintel som är färdig i Alop. Och Kintel spelar man efter kan vi säga. Det blir spalt av det gamla vattnet nu. Det kör vi till sådana ändan och Hötne. Och Kintel spelar Lukas som så rätter och är ju i Alope och det är bara som är på botten vi är till Marianne. Så det är bara efter Suna. Bara mittfyra Marianna och så utav Kintel Tori. Och Suna mittfyra efter till Bara Hansen lever upp skjuter och Bergen kör VF är fyra här och på Fetter och hans skott någon så är det VOF. Så för Alope Aknas räknar sig på vägen. Och hon skjuter upp Pommale och strykerspelaren kör VF fick en liten snopp där. Spel i helder fram Kintel och i Alope. Suna. Hon bryter i jack nummer 4 och han täver frikast till Kintel. Frikast till Kintel och han till så färre. Bollen i mitt 4 bara Krostai Hansen. Så då Marianna Garstötter Esberg. Suna. Och så skiftar där center mitt 4. Marianna för att spela centralt och så för bara en motor och Marianna sätter så bollen i nätet. Ett standskott och bollen sitter och här är 8-0 till Kintel. Så för VOF i Alop. Agnas mitt 4. Lever upp och ränner spelarna strykerna och här blir Kate Hilton och här blir nytt frikast till VOF. Och det är så tidsen. Bollen är kört ordet till Kristoffersen Jojic. Heidi Maria Axelsen. Agnes mittfyra. Lilian Juros. Så kommer strykerspelaren upp i det här grundspelet. Så är det Lilian mittfyra. Och sätter bollen i nätet till 1-1.
Vi går och skottet. Så för Kintel i alla batter. Marianna. Suna. Marianna atter ut av vanchen. Tori. In 4 atter. Suna och bara. Marianna av vänstra backen. Suna mitt för nu. Bara till höger. Höger med till Baro Hansen. Suna, Marianna. Och så kommer Bjärsta ut från strikene. Och så innanför strikene. Och så blir de spalt här inne i strikene. Och regner att skriva sig läsa. Och här halten är fastare. Och här är så ett gott kort uppe. Och man har gott kort i håndbollet till i akkurat det samma som i håndbollet. Spelar upp att teachen, Kintel framvis i alloppe. Suna mitt 4, Bjärsta och så för Marianna botten. Vi är till Bare, Marianna, Suna, släpper Jöknon och Malmören Bjärgar. Och pura fri här, men Malmören Bjärgar, men det är så till inkast till Kintel som Tori ska täcka. Och nöjt all upp till Kintel. Marianna till Bare, högre med till Suna. Det är backchedan till Kintel, där letar botten gänka Suna mittlen. Så det Marianna. Och släpper inte ordentligt till. Så kommer Tori från vänstern. Längt all upp till Kintel. Damerna av händerna uppe nu. Suna. Så det bara hon skjuter bant av Kristina i Malmö och kör VOF. Och så för VOF och i allop. Och botten vill spalta fram till Dorete. Så det Aknas. Och Aknas fintar i center. Och innan strykna. Och Kintel spänner på fätter och botten. Ja, 4 minuter i farner Sofos. Ska vi se med sig här sista löterna. Ja, det som vi i finalen det är att insatsen ligger i varjeparten. Och vi tycker att vi väljer av VF är öliga kompakt och tar av dem Kintel ganska att komma ut av kanterna. Och där har runt en träffar. Och VF röjnar spelar vi näkvar för. Ja, och nu har vi så Verjana kvärskotren till Kintel som VOF malvärjen Kristina Krigsajti hever Bjarkan. Men Kintels kvinnor har så vunnit botten efter att Kristina Bjarka gör skott någon. Ja, och skotten är Kintels kvinnor är nästan bant av Kristina i Eisner. Ja, Suna mitt för in, Reiner på Jöknon och så lägger botten 18 för Marianne, tar hon ska lävan. Inkast till VOF. Storita. Innan innan Laknas. Så där Lilian. Aknas mittfältet. Lilian Joros. Så där Storita höger med in. Och heter så backshetan kör VOF som vi vattnade för att söka med i parten av Disnon. Lilian lägger upp och skjuter. Rätt skott. Ser det går skott från Lilian Joros och han har skott i Heseberg mål. Nu är 2-1 till VOF. Går 5 minuter kvar. Ja, och VF kör på samma mata. Vi har fått Lilian upp. Ja, och Kintel missar så bollen här och i Alpnon. Synd för Brits, jag kände att det skulle ta snäck. Men det som vi skulle komma till, det var där VF brukar svåma allops öppning via att strykspelaren kommer ut och så får vångren i igång. Och så kommer Lilian in i mina och i fel. Och ta Lilian allra bäst har en kommer i fel. Så till reguljär väl så att VF är börjar vi. VOF i Allopen, 8-2-1. Aknas i botten mitt för den. Sen är Dorita. Så där Kate Fredriksen, Dorita, Lilian. Och hon Rönnra kommer skottstöve över Hilton och tar frikast. Så Aknas. Och Lilian. Ett ontråskott. Hesa för Jack Ditche. Malmaren till Kintel Bjarga igen. Och det är ju Maja Dragola Buljic. Ett kvartullukt. Dragoljovic. Jag kallar den Maja. Ja, det är Maja. Ja. Ja, spaldar är det går 6 minuter. 2-1 till VOF. Kintel i Allopen. Bara mitt för den. Visst med till Marianne. Så är det Suna. Och bara till Marianne. Så kommer Tori. Och Vanchenon. Så är det Marianne. Så är den uppe. Och hon räcker av stancherna. Räcker av stancherna. Manklar och näcker 5 centimeter. Så var botten i netten. Så är det VOF.
Agnas och Dorita. Agnas. Och så missade botten, men domarna har bruksla och dantan till VOF. Och domarna till Jakob Søymen och Gunnar Djurus. Ja. Det är väl inte vet att vill chatta om att just. Det så jag VF kör nu på samma att och Lilian kommer in i mina här. Nu kan känns kunna lägga så rent ansvar efter Dora tar rent skott om man för den. Utspel för Kintel Smalden, Schneck mål här till, men till ofta så är det i finalen. Så där Kintel och så efter en bränt skott rent för Kintel. Och där Anja Halte som är jacknon av Vansnon, skjut ner i golvet men uppom. Så där till VOF. Och så där generellt så känner det att Eisen och Idisen där fatt mot VF. Här har producerat några chanser, men det lukar som urstökan har inte varit till steg. Här effektiviteten och allt är ja, vi ska här är en trutcher Fullberg jag känner. Ja. VOF. Heldrig skotten är mål än, bara 2, 8 minuter kvar nu. Ja, och bägge linjer lyckas inte och mittfält att myvägarna är kontanter. Absolut varje spelare som här till vill ju ha sett i dessnan. Och så ränder Agnas vi skottet mittfältet, vilka inte. Utspel för Kintel Smalden. Och så blir det en ena för rätta för alla spelare. Som Dore Roy. Jag tycker att när vi kommer så tjänar Lunda hese fältchen av vatten plus minus. Ja. Inte så näck renna Roy i mitten kanske. Nej. Inte kör vi ena väg alla skjutning. Vi är kvar visst vi nästan. Marianna, så då Tori. Ivrom till Sune Hansen. Och vi gör det till Bare och här lockar stan. Bare Hansen lyckas med jacknen där vanchen och nu. Och så var 2-2. Och vi är för alla på Lilian Joros ut av vanchen till Dorite och hon skjuter men till i sjönäten och utkast från målkast för Kinle. Ja, och VF kör kött upp där här va. Vi Kinle skjuter mål och det samma vi ska ha möjlighet till kontrafasten. Suna, Marianna. Och så Toris kommer jacknon och han lappar bollen i nätet. Gott all upp och hon snyckte sig igenom här av Vansnon och vi har någon få in och lappe så leie Tori Arga Samuelsen Kintel 8-3-2 nu 20 minuter är farner i förra halvlek. Ja, det var gott mål. Ja, och det här är en sån avräddning som Marianna gärna såna allvarligt utom. Väldigt gott, ja. Man kan ta backdörren för normalen. Och så är det Agnas och hon släpper ut jacknon mittfältet och hon färran och i nätet Hovast Maja och i Kintel Smalden hever händerna då. Kintel att alla på Suna. Så där ut av vanchen i halter Anja och här är det målmannen från VOF som bjärgar. Center sina spelare är nytt alla på Lilian 8 och hon hackar den i nätet. Ett fint mål till 4-3 till VOF. Det är Lilian som är spelaren som VOF är till. Och man har skott tror jag 4. Ja, och att Kintel skorar släpper pura läs att Anja släpper pura läs av Vansnon. Skorar inte bom kontra. Ja. Det har varit han stora Väglägen John Kintel till tvärrande effektiviteter och i skotträntan. Och så är det Suna och här lockar just. Hon är en som häver till heavy hon kan färra jacknon själv. Och hesa för sätter hon botten väl i nätet. Angel Molacher John VF målman. Det här som där är om till Kintel till att skapa plats för Sune här hon kommer att spela till som är en mot en här det är inte att plats till nästa vägläggare till hon är öliga och shot i Jökenbro-spelen. 4 minuter, nej, 4 nu 11 och halva minuter är färden och i förra halvlek. Så det är F-fatter. Och Agnas till Liljana. Liljan mittfältet.
Så är det Dorita, Liljan Atter. Ett underhållsskott, men tar få blockera. Så är det Kindles Majtör. Marianna. Och hon räcker atterstancherna. När vi. Ja. Och till er jag ser mig hatten eller chokladhatt som man kallar Cha Kristine och här är hon stark. Ja, hon har haft flera goda bjärsingar här till. Ja. Agnes Chaviev. Så är det Dorita. Och så innan strigna och kändes kvinnor på botten så kändes kvinnor på när man Sverige Liljana Churus. Det gör det går köra så till Janne och få det så tjont för att hålla sig till det. Kände ju alla bättre. Ja, och nummer 8 är från Incha. Ja, okej, till Ingeborg, ja. Liljan för en paus. Ja. Suna till Marianne. Bara. Ja, och det skiftar om bana igen. Suna om man kommer jukt natter och tar det första brottskast i distanon och färgmål men domarna haltar att han över fort. Ja, och här var bana vi nog så väl så här Kindle där såg jag att det här att Ingeborg ändar av batchen och så kör det plusskifte till Sune och så skiftar där om och så är det jukt. Ja, och så kommer broadcaster till Chenley och där sitter tryckte ner från Marianna Esberg sätter han i nätet till 5-4 till Chentel nu går 13 minuter i det farne. 5-4 till Chentel och Marianna G. Esberg. Så är det efter VOF. Agnes och Dorita. Liljan som är inne i att nu. Dorita och Agnes. Liljan, Agnes, Dorita. Nej, inte Dorita. Agnes, han skulle... Och så är det Dorita. Han skjuter och så är det Kate. Och han sätter han tryckt i näten. Fyrst Bjarga, Malmaren, Kjellkindle. Botter stökka läser. Strykerspelaren kör VF här och sätter han i näten. 5-5. Just man åt i färgen. Suna till Marianne. Att Suna, nej det var bara. Så är det Suna. Och att här spelar Öjlian trånglet till mittfyren, Kjellkindle. Så är det oss. Och själv Suna och slått dotter Magdalena så kände som är av vänster nu. Suna det. Ja, ja. Och botten ner mittfyren så där. Suna skjuter mot målen på Suna. Längt utkast från VF målmannen och längt. Ja, och det tekniska feilen är det att snurra sig in och spela inte för kött till igen. Ja. Men för det sättet så får man så tjocka. Jag syns att trötthet tjocka spelaren. Ja, här är det 15 minuter farner, 15 minuter efter till halvlek, alltså för halvlek håller igen och här ständer av Jonan 5-5. Kintel ju alla på. En skottrand från Marianne som VF värjan för Katran. Och Agnes innan strykna här. Det var det brottskast till VF. Det var Heidi Maria Axelsen som var kommit från vid. Det ser ut som att det är en Atlant av VF att sätta först och bana VM vid kontraspelen någon. Här söker det alla tunna. Han bränner. Malmaren för Kindle Bjarga. Så är timeout. Ja. Väl teachen. Ja, bara Malmänner har stay väl. Ja. Maja kanske inte lyckas med att Björgingar men tycker jag miklar Björgingar och Här gånger jämnt då. Här är då farner 15 minuter. Det vill säga förra halvleken är halvlien. Och här är jämnläker 5-5. Och linjen har fyllt ekvaliga väl. Det här första kvarteret. Så det är inte väl så lätt som man kanske
har ju frykta att Destiny inte får vara så jämn och spännande. Björn Skivas det VF är favoriten till hur nämnt som den stora favoriten till kvinnan. Men här till sast inte stora månader och Lin. Vi har så för Stark Christian som vem är här och vi så här stort skulle ta samman om för den här så första kvarter av förra halvleken. Ja, så är det tvär goda väljer och det tror jag inte alltså trivande alla spel men det ser ut att bli spännande. Ja, och det är så stövan här nu ett kvarter är färdigt, 16 minuter är färner. Jan Lager 5-5 och till Kentel som är i alla. Annars är så en finaledister 18 har hämtat och till så männen som spelar. Men som sagt, här gånger jämnt och stora spänningar, 2 Jan att söka till. Så det är spännande att veta om Line för att vara Jan Atlantister. Nenatter och i Udakta. Ja, här var det Marianna som rände sig vid skottet, men efter hesa fyr fick Kristina Grigsaite händerna fyra. Så det är VUF. Och sådär, Dorita innan strykerna och här ständer Tori Ferran. Det är lockast flyer för Kinlia. Ja, men Kintel har ju nu komma i kontramål. Ja, här kom det. Ja. Tori står där. Hon är så viktig Tori och i kontrafasen till Kinlia att hon är fänka, hon täcker backar där. Hon är fänka några böttar och han väljer något att börja täcka totalt spela på att trycka men så manglar en hin i ändan här men tacklar den renna nian här. VUF är det som nu är ju alla fem. Aknas mittfyra, vänster med till Liljerna. Och Liljan in mot där, Atter Aknas, Atter Liljerna, så är plats till henne. Och hon släpper Jacknon, och sätter han in ett 6-6. Här var Anker Michelin guvernör så kunde här var han för öppen. Här var han ivgång och så stod där och så var. Ja. Men VF så är det alltid att beina vet har inte skåra. Ja. Man först löt man var VF framför den och så angår det bara natt mål. Nej. Ja, det vill just Ange släpper undan, Ange släpper av steg. 6-6, Kintel i alla fall. Marianna, Vujare, Suna, Vujare, bara. Och sätter han in det. Bara Hansen. Så 6-6. Bara här finns nu senast när finns skott och eller gli och shootingsna och shot utifrån. Vad händer här? Botten vart antar till Kintel. En teknisk utla och hon är öliga viktig i isen att ha en playmaker som isen tar att skjuta. Hon kommer tatt på och skjuter ett knappt skott. Ner i Kristina. Kintel i alla fem. Suna mittfyra, så där bara. Marianna vänster med igen. Och så kommer Bjärsta ut och stryker den. Marianna bara. Iverom. Suna. Hon släpper in om. Och hon bär brottskast alltid där sidan. Är det kvar? Jo. Det var där Janne Amalia. Är det kvar? Jag såg med dömer för fet. Och jag alltid han hejrat att hon gör fet. Och Gunnar... Han tycker det är lätt där, ja. Ja, han dömer brottskast. Ja. Men hickar inte lika upp efter domaren Arjen, Mackaren och Arjen han dömer, ja. Det är rätt ohäppigt, men jag syns dömde rätt. VUF i Alabama. Liljan. Och Aknas. Så det står utan. Hon ströjer sig i jacknen här, men färger Railia. Nej, hon är körlig kommande gång. Och crossspelar upp till Dorte. Hever helt i Siveria. Så får hon på egna hånd att man är redan. Så missar där efter botten och tänkte Göknan kan för Kintel. Missar nice nu. Ja. En upplagd chans till här, men och tog vi väl färden. Ja. Så här är det några tekniska vittler av Bavnsöjen. Så där dåligt här. Och här lockar Stjärne. Håll det här för stammål. Ja, det är här hon går ut här en Jamie. Ja. Som man säger grövande och höger till. Ja. Tjej, 20 minuter för nu. Kintel och alla Peter. Det lukas bypasser här av kursen där möjligheten att lägga stäm. Ja. Kintel har chansen här. Det skulle bara vara en perfekt elving. Ja. Anke nu är det 2 mål framför en halv. Nej. Okej.
Och nu kommer vi till alla har nästan spalt i Ja. 20 minuter så onkel för att mesha möjna isen ja. Just det, ja. Och så kändes, ja, så nej, och så innan strikerna och så. Ja. Och jag är det här att här kämpa och ropa och visa det här. Nu ska ett skott komma till Kjendle. Det kommer här vet du och händerna framvis uppe. Och så sitter han i näten om Marianna Esberg sätter han i nätet till 8-6 till Kjendle. Och det är Sviaval Marianna G. Esberg. 21 minuter kvar nu. Så där VHF. Dorita. Aknas. Lilian. Ja, välkommen till den här finalodisten och i kvinnohandbollen mellan VOF och Kintel och VOF. Kintel över hemma vart just när förra finalodisten som är ikväll och i FM-kappingen. Och här är det farner 21 i halvtid, över 21 minuter och i förra halvleken. Och stövande tann är att Kintel är 8 vid 1 mål, 8-6. Och här till har gången varit han att Lien i här var pura jämnt. Jag var vid skifts om att vi är i 1 mål framför dem. Ångade mer än det. Så att det är också, jag vet inte om jag ska säga det självsamt så fast men man är ganska rockna vid akron utfattlig att Anna Lee kanske gör det hirs så lägger sig 2 mål fram om men det var ångade vi mer än 1 mål mån här till och det var skifts om att haft lastlarna. Så här kan inte se det jämnt här till. Det är snä lukar som att det är Lien lägga öljan ek fyr i varje parten och där skulle strujas till första mål. Och vi där inte se några så läs utprägla kontraspel men också in i mitten kommer en kontrarun. Spel är very okay men rymla nek teknisk fejler. Men det är typiska finaler. Här är ju alltid en sån välj demonstration och man här var steg okej. Så är spelet uppåt till Tjern. Det är 8 minuter efter av förra halvleken och står man alltså 8-6 till Kintel och VOF är i halvleken. Aknas mittfältet, vänster mejen till Lilina Juros. Så där Dorita Jojersson dankar till men räcker inte målet. Hon har varit fullt eller anker kommer runt den och ut att hon skjuter. Se domarna och döma frikast till VOF. Tor Löfbrojarna här. Ja. Egentligen Pjörston inte skjuter slängt ut ifrån och skjuter längt. Frikast i färden, Dorita Färbolten spelar innan Mina till Aknas, vänster mejen till Lilina Juros. Så där Dorita in med lägger upp och skjuter och Maja Utkyntesman för händerna för den. Och så för Kintel efter och alla uppåt som vi sänder fram till Marianne Esberg. Så där Suna, så där Birita halvtid ut av vanchen och till Anje. Så innan Mina efter, så för Marianne bollen och så skiftar där en spelare, varje spelare för igen. Alla spelare kände det ger det Kintel också konsekvent. Ja, bara spela bara i alla någon. Och så är det annat banta ett Birita som skiftar. Ja, Kintel och i Alopen. Anja Eliasen, så är det Amine, Suna Klostaj Hansen, så där Tori Arke Samuelsen, Marianna Karstad, Esberg går in ett flott mål. Dykst upp i sammankommelserna. Och så har vi för det första för kväll 2 mål om månaden. 23 minuter kvar ner, nu är det 26 till Kintel. Så där VOF, Lilian Joros, som börjar i sera väl och skejta i första målen till VOF. Då tror jag får att han första. Ja, så gärna alltid Kintel har lagt sig mer efter att stäcka ner. Liljerna ja det finns ju och EF har också går upp alltså byggde väl det gör det samma som det gör nu va nu klarar det att komma fram och stöta bättre. Men här kommer det fullt skott från men hon har det var också mycket annat att ta sig ut ordet och när han skott så skjuter nej så att vi nu var stoj kommer ut så henne och så kommer det ett av sån fina tekniska skott från hon kommer långt in i och så färden tog ett alla spelare skott ja men hon har så skottat 5 mål 8 ja 8
Och kör vi F så är det utla till hon som ska ligga som spelas upp. Ja. Kindle i alla fall, Marianna. Så är det Tori. Hon lankar till men Malmö kör VUF. Kristina Grexite Bjarkar. Ja, det får en slä Tori ger det men tar han så skjuter så ska han ha mål till. Och är rymliga och pressa. Ja. Så där VUF Tora Sela alltid och så är det Mr. Meyen. Dorita Aknas mittfältet. Så är det Liljan. Liljan höger Meyen till Dorita. Efter Liljan så ser det ut som Kindle färg center utvist 8 lever spelaren att oräkva till uppspelen. Och det ändras med att få bollen från VUF. Tagit två spelaren också. Ja. Långt fram. VUF damer inte väl ta det är aggressivt alltså offensivt väldigt bra. Jag vet som hade varit bara tillvilt Kindle gör det här ett lag. Ja, jag hade större just Nej, jag har haft en god kontroll men det är snart mat att vinna distin att växla mellan offensiva och defensiva vägar. Kindle i alla fall, Suna, så är det bara Kosta Hansen, så är det Marianna, Suna, nej bara och så också Suna tråkar sig och Jacknon och tar det dömt för allas fejlen. Det är ju att det är i alla fall. Aknas till Lilina. Amin att Aknas för in och motor. Så vill de stäcka, så ska de spela botten fast här och så blir det Bruxland och är frikast till VUF. Och det som VUF ger typiskt tid här att här skumpar vanchen in, tar vidare Suna är gå man mot man, så skumpar den vanchen in till batchen och batchen är sindlångt in, så är det faktiskt tvär som däckar Suna. Så är ja. Så där det vanchen färre bara. Så är det Dorta och här är så botten han vill så ut som har blivit ett ordentligt gott skott men han då Bjärsta som kom mittlen fick paratnar upp. Dorta en annan för. Vi är den så Aknas och så Iver om och Kindles kvinnor och har fingrarna så till inkast till VUF. Och inkast i färden Dorta till bollen så Aknas Dorta åter lever upp och skjuter och botten blir det center out över och Dorta för skomp och så huxar en Kindles på. Jag vet inte det är första utvisningen här till han. Ja. Och till Bjärsta Johansson kör Kindle. Här har kanske vara efter Dorta näka lunchen och näka ofta när halta domarna. Ja, det där om skumpar han att ta in upp i luften där. Det är bara vanda mycket och 2 minuter. VUF framvis ju alla fem. Nu är alltså Kindle i minnelota och i 2 minuter. Första minnelota stövan och Marlota stövan vid här här i förra halvlek. Och det så jag ska spela av. Men visst VUF när tar missa bollen i snur alla plan. I som löter sånt här är blunar en spelare flyger av bollen. Det är för så. Det är en avtala som mekanisk höjder och hon hickar kör upp för plats i det. 30 minuter efter av förra halvleken. Kindle för ju alla. Kindle 8, 8. Botten är från 4 till Morten Stötter som är kommit in och spelar mitt 4 nu. Är Anders Mestberg och i Bergene. Så är Marianna. Och Birita, Suna. Och Marianna Iveron till Sune. Så att Marianna mitt 4 så är det Tori. Och han släpper upp och skjuter och han sitter! Så Kindle skorar. Och i minnelåda stöven till 28. Så där VUF fatter. Dorita utav manchen till Heidi Marien. Dorita atter. Aknas. Och hon släpper Jacknon. Hon vill helt nej, man vill vi känt ja. Annars är nog inte broadcast kanske. Jag vet inte. Och Aknas släpper hon är 5 meter eller kvar så ju mot Birte och ja. Det är en försök till man mot man. Här manglar fast vid när man är så tomt i varje inne kör. Kindle så lötnan. Men alltså så här har vi den där spänningen att vinna och Eisen går en kvalitet och handbollsspelen. Ja, 2 minuter efter att spela. Och förra halvleken. Touch till Kindle. Kindle är ju all uppe. Det var fullmanna gör om en 20 sekund. Så det är Marianna. Innan till Suna. Bara. Suna. Efter Marianna. Så kommer Tori av Vansnon och det var frikast till Kindle. Så kom Bjärsta in till Kindle. Så är det här fullmanna gör. Så spelar där av jag vet inte, 15 nu. Först var det botten dömde från Kindle och så får vi F och kött modell upp men så var det här kallt då. Ja, så är det formalia. Kvar var böttren.
Och ja, jag hade alltid det som för blåa koka tar det att det är. Ja. Vi och efter alla på Dorit Rainer Brother Jacknon på Lucas Lichen med det frikast. Till Tichen Agnes Smith för det Mr. Med Liljan. Kora Seloy. Liljan skjuter och nätet nere i golvet och upp under nätet. Han häver det så skotten som hon är inställd kanon att hon. Ja, hon är väldigt öjligande. Och varierar gott det här för att knalla skott nere i golvet till Robbie Heile som mamman att switcha till att alltså det måste vara känd nog rätt att det är Liljan som ska ansa stätter. Hon är en serie chans när vi Jefflin i det så att det 30% av målen. Ja. Halva minuter efter touch en känd alla på. Och så blir botten åter den kan göra där. Alldeles fel. Ja. Så kan alla screening och Stein 4 attackar där rollen till att låta Trina spela ut. Så forcerar Kintel och nu släpper VF. Ja, och här har möjlighet att lägga sig åt det här på en halvlek några sekunder efter. Så Ochint tar på sig bollen VF har åter Akna skjuter och så för Toria Sten. Och Tojen för. Ja. Det enda är som det måste ända här i förra läget vi Janläget och det är nästan alla tojna, ja. Händiga för 2 mål om månaden men annars bara 1 mål för mig. Ja. Så hade vi en serie Jauner förra halvlek och han ändar alltså touch. Men här också på en dra att vi färdiga få så en så ju var finaler som fryktande var fyra. Så skulle vi tacka förra halvlek för Aljoandes så är han inte månader så just när Lino. Nej, och hvis vi tar VF så rävde om att få sett spelet så alltså upp att Liljan kommer väck från backplatsen och i fel och kan skjuta och där har väldigt ordentligt finns jag sett Dorit Kristoffersen upp och då man bäst att komma in i ta en runda för ut att det har alltid att Tor ständigt klar att lofta ner och jag känner här har haft några såna plossskifter här Sjona är kommen man mot man och Kintel ska lite köra snägg in i den nyplatsen till VF. Men 20 mål till okej alltså. Och mamman har inte varit totalt avgörande. Utan det har haft det rymligare. Och kontraspelet. Tor det finns 2 kontramål och VF finns 2 kontramål halvge. Så det är inte så lätt landa bom här. Ja. Vet Dodo har läst några out här alltså är det näka som kan förlösa sig Sean Leon och Bavon eller Dodo sucha här är potential kanske som är oförlöst än här för att är det vanligt att säga kan veta kan färre sätta hålla sig alltså är det analys som underprestera mer nej jag hade bara att det är en final och ta i finalen där så finner man alltid ta ega procenten fram och börjar man väl så hänger man nog i alla tunna och styrker sitt runde. VF kan kanske prova kanske också där har varit Ranti av Vanchen och där har varit Jacqueline Juro size ner. Det är inte några skiftingar. Nej, och så är det där kvälllige känner först till möjna och vill koncentrera och kanske missa några procent i vägparten och några procent i allsparten så det är ju ser tingen ner. Vi såg hur spelaren spela Steppa-finalen i februari och tävlar några helt annat så ta vart det goda livet så näkt bättre än det gröna livet. Men kvart är månaden från Tojdeston och till händan? Nej, det är att så kan man säga tutningen av Marianne Holm Jakobsen. Det kan vara rätt. Men det är känslig en ekmara tänsra i det. Då ser man ödlen tacklingen och ödlen fasen. Ja, Anchen Marianne Holm Jakobsen till VOF och Anchen Anna Brymnes John Schindler som är bäst spelaren i Steppa-finalen John Schindler. Så som att gång där något upp kan man säga men för nästa slag här touch ja, då spännande och i förra FN-finalen här i kunde handbollen och vi glädjer oss till 17 halvlek och vi får att stäcka an och en löte men komma att tror att det tar vi spelar er och vattna efter. Sedan ena tror
Ja. Så, ja. Så. Ja, takk for det, og velkommen etter om man har høttene og hals her i havn til 17. halvleik og i fyrre FM-finaledisten og i kvinnohåndbolten mittelen Kintel og VHF. Her stender jeg noen touchet etter en serie jaunan fyrre halvleik. Og her begynner jeg altså 17. halvleiker og til Targoli og Vestmanna. VHF som fer i allop nå. Og batteren tja Aknas Olsen. Så gjerne var det Lilian Joros. Så det høyre med igjen tja Dorite Jojic. Så det Lilian. Hon reker så tvørsten om battelen. Vil stekka for frikast til Tietje. Botten tja Aknas midtfyrre. Venstre med igjen tja Liljene. Så det Tora Seløy. Så det Aknas midtfyrre. For midt da. Så kommer Dorita. Hon fer. Oi, en veldig bjerging fra Maio. Kjentes malen. Han har godt spilt tja VHF. Og Dorita var ujøkt her. Han gillte mulig til VHF for han gå og byrja nere i 17. halvleik. Men han gå og byrja i malen tja Maio. Og kjennelig, ja. Ja. Vel Tietje til at Dorita var puraleis. Ja, kom i fer reisene. Fikk øyla godt plass her. Kjentes veldig utspalt. Så det kjentes mer i alloppe. Marianna og bara. Marianna midtfyrre. Høyre med til Sudne. Og hun bryter seg Jacknon, men rekker ikke malen. Men det var utan frikast til Kintel. Ja, og hatt i negativt som Kintel skal røyne at få Sudne kvar att släppa man mot man här. Det är en 5 meter mittlen av väglägarna. Så där bara. Så där Marianna röjner sig vid skottet, men räcker inte målen. Utspel från VHF Malmö. Aknas framåt till Dorite. Aknas satter. Lever upp och skjuter och han sitter. Aknas Olsen skorar. Så är 11 touchen till VHF. Så där Kintel. Marianna Esberg. Nej, till bara. Så är det Marianna. Så är det Suna. Marianna visar med in till Faro Hansen. Nummer 9 åter. Suna Hansen, bara Hansen ett ontronskott. Vi är framvid. Ja, tvär miss ettna är skottränder så vi förra börjar vi när Charles Kinley här och i 17 halvlek. Så också botten att VHF som har miss botten ut av att någon sista löten. Ja. Så att det förbilst och ja. Sen får jag ta det helt roll där och börja nudgen så tar man en diagonal allväng. Mer tar ringa sig allvägen. Kintel är nudgen all uppe. Spalter är slash 30 minuter här 17 halvlek. Kintel är 6 målen. 3 all uppe också. Suna, Marianna mittfyrre. Så är det bara Hansen. Marianna till Sune, ut av vunchen. Och här sätter han Anja Eliasen. Rakt i avståndarna och han brast i nätet. Och så är 11-11. Så är det VHF. Och Dorita skulle skjuta. Där stäcka. Nytt allop kör VHF. Frikast. Lilian till Aknas. Vi är det till Dorita. Och Sven Inamien åter till Aknas. Vänster med till Hin backspelaren kör VHF som heter Lilian Joros som är den stora spelaren Chalamon. Och hon bryter Jacknon en annan affär. Och det är brottskast till VHF. Dömt mot dömt till Lilian som räntar brott Jacknon och var stäcka. Och väl spalt av VHF. Det känns kunna vanta samma variant i kemi, men det spelar bara utom. Lilian ska själv skjuta. Virkjemda, och han sitter tryckt, och så är VHF på 8-12-11. 4 minuter kvar ner i 17 halvlek. Så Kintel i alloppe. Och bara för frikast. Marianna och bara och Suna. Marianna Esberg vänster med in Amina till Baro Hansen så det Suna. Bara mittfyrre vänster med in till Marianne Rennerblad och Jacknon. Roma kommer Jacknon och tar det brottskast till Kintel.
Och utvisning till Dorte Kristoffersen Jojic. Ja. Och hade väl center. Kommer center så läs. Ja. Det här. Om man center att han så kan man alltid diskutera om Koi. Suna Hansen ska röna sig vid Hesson brostkast någon mot Kristin och Grexajten. Och hon bränner. Kristina Björkar. Annars skorar ju Marianna alltid i förra halvlek för brostkastet. Ja. Skjuts och skjuts. Det ena kan vi att jag väljer det här som här var alla som trotsar lite. Man sa att hon har varit sin drivande time. Ja. Får till kasten. Ja, så är möjligt att vi att öka. Och EF vill ta mamman ut och så är det 5 mål. Nettopp Jan till här har en utanför nu. Så är det Agnes, så är det Lilian. Agnes åter. Och vi är ner till Heidi Marie Axelsen. Nytt frikast. Agnes. Och den har fått en stycken kände spinner på för honom. Och så är det om kontraspelare så de rycker. Birgitta Mortensen. Ja. Och åter broadcast. Så man säga att det här behövs inte vara så rasande kött. Alltså, bara man kommer nian och följer kommer nian vi, så ätnas kontra. Så ska Marianna röna sig. Vi har skåret ett broadcast i nätet. Och detta sidor Eisner. Så är det Janne. Ja. Och mån mittlen här till att Janne tar skjut Suna bana vi nu och bojar Marianna inte i skotten och stretcher. Ja, 6 minuter kvar när det är sett halvleken. 12-12. Vi och Jeff i all uppe. Vi tar bara fullmanna här om man har lite löte, om man är 15 sekund. Agnes mittfyra. Nej, att det är inte. Ja, hade han den här nu. Ja, det lyckas välja nej. Lyckas det center. Ja, det är extra läge. Ja. Nu är det Agnes som går mittfyra. Reiner Bolt Jöknon. Så är det så är det Marianna i chans som kommer in där. Nej, det var att Heidi Marie Axelsen. Ja. Nu. Jag syns det var kaos och EF till att Tarnaka sig mot öl och kyttarna var väck. Marianna kom, jag vet inte hur ibland men jag ser henne här, hon är ständigt uppskriven här. Ja, hon sitter... Så det är ganska bara för att vara pastor av ja. Men inte råknar vi hon kommer av vatten. Nej, hon var kanske med. 12-12, 6 minuter farner och Bailey i fullmanna nu och nu är det känt som är i Alabama. Bara mittfyren till Sune, bara och gör det till Marianne. Och bara för in mot där, hade med till Sune. Sune ivratter till stora systrarna. Så blöda från en kvarter fram och domaren ser nu mot dit Finthävs ner. Händerna uppe. Och så vart det att domaren är Jovic en extra sekund rätt. Här är det frikast till Kintel. Och det är också 8 Lea. Och Åkerefärn bara att det väljer till Kintel nu. Marianna renner bra Jöknon. Och så har vi bottentanter från Kintel. Nu får tojen. Jag bara hon li och manglar lika. Jag får skipa spelet och vet kan man ska göra. Agnes till Liljana. Agnes åter högre med till Dorte Kristoffersen. Så lever hon upp, 23, vi är till Agnes mittfyra. Agnes driver vänster innan stigna till Kate. Och hon släpper inte framåt. Där stanta fler fyrjande och ändå ner hon efter. Där frikast till färden. Agnes Olsen, vi är till Dorte Kristoffersen Jojic. Så är det Lilian Joros, skjuter. Och till vi söjna och omanfyrre och till målkast till. Allt de får bara in utan här var något uppspel. Och så Gerard Kintes kvinnor misstag och i sån här. Ja, och det är nog kanske till att flesta lägarna spalt i 4 minuter utan pausen. Ja, och här är åter VF som gör en skottrent och akkurat nu ständigt lukar som som skottgrus tryckstöva här. Ja, är dock vi till möjligheten som blir att matchas. Ja, då är det där som spelar. Ja, det är nästan där akkurat där som har spalt. Och en är en 20 minuter efter, 20 minuter efter en. Spalter är och slasher 90 minuter i sätten halvlek och här är fram vid samma stöva. Jan Läker 12-12.
Jag tror kanske konkret att han eller Kintel valde att ta timeout och få Lagt upp, ja. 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 Men det är en är så plats ner uppe mitten långt och back Kintel i alla fall. som Kintel ska söka efter. Så är det Marianna, Rönna kommer Jöknon, kommer i Jöknon, sätter han in ett. Ser det gott, Eiman Saurik, Marianna Geir stötter Esberg till 13-12 till Kintel. Så det blir VF. Marianna G. Esberg. Där får frikast. Kintel hever eisen i sin man-to-man spelare. Bäger Sona, Marianna och eisen Torit kan man spela man mot man och Kintel väl nu mansväja Liljan till nog till att Barish kommer ut i vägen. Ja. Det är jag för alla på alltså Liljan vill mansvärd i lötnen. Så det Aknas och Dorita. Och Dorita till Trojaran Chadaman och hon bryter Jöknon och skorar Toda Selo igen. Ja. Och så är Jan Lägratter 13-13. Det är lugga som man inte vill släppa här. Nej. Det blir vi över en jättespännande. Och så är det Marianna Tjechenle. Hon vill stäcka. Frikast. Frikast är så tidigare. Och Kintel i alla fall bara Krostaj Hansen mitt för den. Marianna Esberg. Så där Suna. Krostaj Hansen. Bara och Suna. Och Anja Eliasen av Winston. Så där Suna mitt för den. Så där Marianna. Och Suna ränner färra. Släpper så botten och så släpper Jöknon. Och så är det Marianna och Monte missbolten. Och så är strikerna och så fär vi F på botten. Så för att här ju alla upp. Aknas rekande vinnaren. Iver om till Doreten. Aknas atter. Och så innan strikerna och så fär Kintel fätra botten. Och så är Tore Färn i kött mot alla upp och så iver om och så är det Björsta och Oskarar. Och så är det 14-13 till Kintel. Där gånger vi fotlare för på vi näckmästök men mycket under allt. Ja. Så långt som intensiteten är där så är det Björsta Johansson. flott lätt och men det manglar friska krafter. Ja, och vi skiftar ut nu. Alltså av Winston. Ja. Så ja, här är det en som är nummer 13 kommer in på en Dorita och så är det den här Ranti Vikerstotter. Det är hon som du nämnde ja. Som är kommit in nu. Och Kintel häller fram att man Sverige Liljorna. Så det Aknas väntar och om att komma Jöknon är i men tar på först 4. Det är ju värjande att Nekva Krefter vill ha brukt här. Så där Liljan och så är det Aknas mitt för den. Och så börjar en Dorita och han skjuter och han sitter efter i anlägget. Anke släpper att säga. Det blir vi över att pura faster med Bejline. Det är ett mål hämtar vi in, så ett mål hämtar vi in och så rätt igen. Ja, och här kommer Dorita här för VF Hilde på bulten och Dorita kommer fel och höger till. Så är 12 minuter för när det sätter halvlek. Och här är det 14. Kintel och i Alafen. Bara Hansen. Så är det Suna. Så är det Anja. Så är det Suna. Mittfyrer till Barre. Marianna. Tori. Loftaricke. Färran Atter. Marianna och så Atter Tori. Och så Marianna. Och är det så är det bara ett andra skott hon snyter målmannen. Så skjuter han Nekvon. Men här är ett landa. Anker på samma mata som 2 mål i förra läget. Han kommer över högt och så ja. Hon kommer tatt på och skjuter ner i golvet här Kristin Ervik så. Ja, så är det VF. Aknas Ströjest. Hon fär frikast. Skottkors till Sone för och har Sverige spel. Ja. Jo, det är färdigt att stå all här. Ja, och tar vi det kommer så långt ut i sätten like så flera ofta när det är fine och så att man fär men så där. Men VF är så valt. Nej, Kintel så valt att ta Liljen ut totalt. Ja, tar man Sverige bara bort det nu. Så det är Ranti, så är det Aknas mittfyra och så Atromse till Doriten. Och så nytt frikast. Och VF och botten Ranti till Liljorna. Så är det Aknas för in mot där. Och så Ranti och så skjuter hon och Malmören Kintel Maja för händerna fyra. Så är Kintel turn. Ja, och här kan Kintel sätta ordentligt tryck av kontrafastarna men det väljer att trycka och så det är ganska svårt. Och vi är för ordentligt troliga vi att spela sig Jöknon och Liljan är tidsen på förfallen.
Ja. Kintel i avloppet. Bara mittfyren till Marianne. Så där Sona höger mejen. Marianna så kommer Toria Vansnon. Bara en motor. Efter Marianna lever upp. Skjuter och go parata i värjnen kör VHF. Ja, inne i midblocken här tja Dorte Kristoffersen. Han är inte så smarta för att kära skjuta. Och så är det Agnes som har missat bollen. Men hon färran åter. Frikast till VHF. Och till så färden. Ranti Virgarstötter. Så är det Agnes Olsen. Hon har färran utjaknon. Släpper inte. Färran ut frikast. Jag syns inte riskigt. Jag syns inte längt i mitten varje spelaren tja känner. Ja, och tog lägger hon fram vid att Ja, hon lägger och söker att Latina. Så där Dorota som färran. Och så där Lilian. Så är det Ja, och VF väljer att föra två spelare in vidare om Kintel Tretche. Nu tar igen. Och tar mamman ut om Kintel Tretche i mansvärden. Och så en god skott från Lilian med här. Maja, vi är här i hånden i 4. Så Kintel efter i avloppet. Tori. Så där Marianna. Så där Sona. Och i Torstensna och så Nyrekalver inte mål. Så efter VHF. 15-14 till Kintel. 15 minuter farner. Sättning hållägger håller igen. VHF efter i avloppet. Dorita. Och hon säger att hon finns en arm uppe i anletet, men vad är det som ska damerna säga? Nej, hon ränner högt ner och i. Nej, tar på en frikast. Då har vi inte mer än till, ser det ut till. Frikast är som färre. Och VHF under journaloppet. Ja, och VF tycker att mamman ut och ja, för att lyckas med. För att öppna upp och jag syns att alla spelar här vi skinns väl ena gång löte och det är inte Sara Björk som är innan träet. Agnes. Här kommer Dorita. Hon skjuter men vi synar. Malkast till Kintel. Sona framåt till Baren. Och så innan strikerna och här är det Bjärsta Johansen som hon klarar att hålla emot tackarna och hon sätter bollen tryckt upp under tvärstansarna och in ett 16-14 till Kintel. Och första inspel till strikerna. Ja, är det där? Kan man då det är Ulla Ludvigsson. Och så ett måste vi efter spela sig till ett brostkast och det var en av de nya spelarna som ser det för toy och det var Ranti Virgarstötter som snärar sig läsa av Vansnon och ett laboratorium och brottskast till VF som Lilian Juros ska ta. Nu är det isnet ända ner fasen här att för är mest roligare och för släpper undan utrustningen och det var allt av skärren som ska i målet jag kände hela lötnan. Att räna sig vid brottskasten till Lilian. Och till Lotta Stitche, hon sätter bollen efter tryckt i nätet. Så är 16 till Kintel och 15 till VHF. Och spalter är och över 16 minuter och i sättna hållar. åttonda målet ja. Lilian? Ja. 8 av 15. Så hon har skottat den större hälfterna. Kintel i allopen. Några av er vid brottskasten. Inte så nätt ganska. Det har inte haft så nätt brottskast alltid i den. Så är det Anja Eliasen som får övergång. Så är det Sona till Baren till Marianne. Och så är det Tori. Så är det Marianna. Och hon skjuter så av mamman men så brukar damerna. Ja, en utrustning. Agnes Udvus. Men jag har aldrig skott. Jag har aldrig stått frikast till Kintel. Nej, vi är för alla upp så det till. Utspel från VF Malmön. Och Agnes ut i 2 minuter. 16-15 till Kintel. VF i alla fall. Och så kommer den här in som Löjde startar Agnes. Hon är nummer 8 och heter Inge Björk Olsen. Ja, jag vet inte, det är väl kystrar, inte för vet. Ja, så missar där botten och så för Toria stäv in och hon fighter han i ett tufft mål. Och så är 16-15 till Kintel. Hade det här man spelar vi. Ja, tar skulle tekniska fel nu. Vera
lugga i borster till så är det kontant överrakning. Ja. Nu är det utvisning så där har valt att färra och all upp i. Ja, och så må man säga strategin så känner det rättnas vi att ta Agnas nej, vad heter hon Liljan borster och VF har inte ettnast att eller stå på här pröva heter vi 6 mot 6 och vet inte Ricka och det Ricka så. Ja, och så man åter förner här sätter halvlek. Och vi ja, och här är alltså och så missar där bollen en teknisk feiler så Ingebjörg Kaltje. Ja. Och så åter till det här. Det ska vara över Formalia ska väl göra det. Ja, det här. Men man kan pröva tar man. Brukast det ska täckas då. Här ligger Janne. Ja, där. Maler var vi känt Janne. Det så försett han åter men det skulle täckas då. Örnsteg. Så är spelar upp att det och Agnas är ute i en kavan håller om 8 3. Så kände det så i Marlo den. Och innan strykarna till Björste och han klarar inte ordentligt. Ja, hon kunde finna broadcast här men alla inte var så mycket vanligt att han fick Charlie Tamara då. Nej. Så det lever gå att hitla vid uppe. Bara mitt för den. Marianna ut till Tori. Och skadar! Akta så någon erkänt skotten från vänstern leper in och svämmande i Leisonloften. Hesa för sig trombotten väl ner i golvet och han stöcker upp i nätet han tar med igen. Gott mål till Tori. Och nu är alltså 3 mål av Moni. Det hade inte vi då haft för det. Nej, det visst väl och vi efter öjliga brötningar jag kan ju ta komma in och ut och det vi det kvar att spela. Ja. Och nej, VF i alla fall Agnas och han ströjes men det blir mest till frikast. Så är det inte ner Ranti, så är det Agnas. Så är det Dorita och hon lyckas som släpper körlarna framåt. Nytt frikast till VF och Liljan har varit mansvart i samma läge och så är timeout. Ja, här är alltså Stöjer kommer ut av VF. Kan få det körliga är Ricka nu. Nej, och det som VF kan också det är ganska att pröva spela Jacqueline innan Vettlen och vet om hon kan göra något. Eller är det att inte att VF spelar eller för brilstakan och ta kör upp i högsta gir och Kintel ständer bara och möta dem. Här tror jag till att vita vad Atlanta skulle ha. Och ta är Kintel till en läkare och ur VF och till en vägen så skulle det vara rimligt gott plats så himspelarna spelar man mot mannen. Ja. Ja, annars kan man säga att här är också fitta och avskvarande kväll. Nu är det spaltat ut i gamla vattnen här och ut i nya vattnet. Vi ska se att det är gamla ändan som är ändan. Det ser till avskvara plats upp 18-4 norra Ramalle. Så det då kommer det om Hötlen är hon är rättliga fot visst det var gamla där alltid. Men vi är helt fast i 6 mot 6 spelen. Ja. Så spelar upp att in till Kate och strikna. Och hon är väl vart och till Sona som ansar efter henne. Frikast. Ja. Och frikast till VF och så där Liljan till Agnas. Så det går nu. Så för Torin och ut, ja. Här bra. Ja. Jag har stannat två öle spätte papper här och Söjlen en kör Kindle. Och att det är det här hade kast i sån lötom ta ju avstånd där att ha upp i hörnet att tacklarna så mycket som hon gör det men och hade gått VF till att nu kunna de sätta några upp och ta en mile. Ja. Ja, tog det ut att kvilla sig i 2 minuter och så får ni gå så Kindle klarar missen av henne i Salötna. VF i alla fall och ta vi ser det är att Liljan och Eisen blir ivast i skott. Ja, det släcker någon spalten nu och så för Dorita upp och skjuter hon räcker helt smal i hästvär. Här är hon kanske sätta nätet till Malmö och lyckas som vara fängare ska vara på en någon. Nej, här är
Den första aktionen här tar Liljan kommer för. Heda vi förra så är en bomba till så är bollen sig skit. Ja, akkurat. Men kanske är reisen till jag möjligen blir att kontraktet sig inte. Så är Kintel i alla fall. Bara till Sune. Kintel lever en variant där vi någon övergångsspel här vången för in och Anja bryter jucken här och skjuter men tar väl bruksta för 3 meter. Ja, men så jag bara i vänken inte Kintel för ja, så in att ja, övergångsspel. Så det bara Suna ut av vänchen och här Anja och hon färrar han och pontet första han var inte innanför strikna. Så vi är fatter Aknas framåt till Liljan att till Aknas och börjar till Dorite och vad så ut av vänchen Heidi Marie till kvarter hon lappar han ser väl men inte i nätet. Och marginalerna är helt inte vi är för akkurat nu. Det kommer till okej chanser och Liljan Dorda hejar funnit skott i Janne men får lyga dem och mamma är väck och där ser man nu. 22 minuter farner, 8 minuter efter av Desnon. Kintel 8, 18-15 och här är en knapper halva minuter efter till Kintel vid Folmanna. Kintel i Alofen, bollen i mittfyr i Chabar och Hansen. Vi är det Suna. Och Suna innan mig åter till Barre. Vi är det vänstra mig till Marianne. Så det bara åter, 4 minuter. Suna stackar av, utför åter Amina. Tar på åter fram Suna mitten, en annan 4 minuter. Och vad så innan strikerna och här är det Bjärsta som ströjes men hon vill klämma i mitten för motläggaren här med fär frikast. Och så är Tori kommer in åter. Kintesli i Folmanna. Bara och så Marianna och så Tori. Så var det akkurat så där att Atla men så lever Tori upp och ska skjuta om över Hilton och tar det nytt frikast. Nytt frikast. Det kommer här Marianna och är uppe. Hon lankar han åter av stancherna. Så Kintes kvinnor här var nu rakt stänkerna tvär för i Ja, jag alltid att Kristina Bjärkar. Okej, hon har haft hånden och alltså där. Hon protesterar inte. Nej. Det vill säga så vill det inkast till Kintel. Och nu tar alla upp. Ja. Och vi efterstår ju stadväck vi att komma igång. Ja, så Trudy watchar vi F-bank nu. Jag vet inte om där får han bött om stövna till som efter det av oss Desnon, men vi får så tjän. Kintel och Alope. Och så skulle det vara så öliga fixade innan strykerna igen och sådana volley, men det enda är ju förnyrsnarna i VF-läggarna. Så Kintel spänner om att få bollen av VF. Och ett mest inte till Keiton struttes den här kamp och helt bollen hon här. Och det kviga spel, kontraspel som VF ledde in i förra året, det är till helt bort detta. Ja, det har vi inte sett något särskilt mål på att han måtte han här. Så är det Aknas, så Reiner, hon släpper i kökten, men här ständer Maja. Hon häver stort mål i här, så är det till. Storbjörgen gatter. Så Maja utkändes mål. Och det ena guys när vi har skiftat ut är att man skiftar ut lägare som är man färdar ut Arda för 9 kan så att ofta att en spelare är för en helt 9 så är det inte att komma in i disnaten. Kintel i alla fall, Suna mittfyra, visste med till Marianne, Suna åter, så det bara högt som in. Så mittfyra åter, så det Marianne fintar center, lever upp, i vrom, om man färre ut, VF är inkast. Vi där var 5,5 minuter efter, och Rachimal kommer nu innan löte. Och så är det VF som ger fight. Det må vara möjen till spelaren så får han kvult alltså. Så ser det då där renner Tor här och det är tungspår. Ja, tungspår, akkurat. Och ja, och här var en sån. Och Eisne är det här att Kintel sätter in akkurat och på rätta tidpunkt blir att ta Liljerna och det klarar VF eller det ska lite se att det stämmer ut där. Men VF har provläggar vi att svara att 5 minuter efter och Anchamal kommer nu i några minuter så är det Kintel, Anja så är det bara så där Marianna och så efter den bollen så för man lägger tekniska fel det är allmänt till några tekniska fel på i pastar och till förnejen kanske att ta få en kväll som är på timeout i går 5 minuter efter nu och här är fram vi är samma stöva 3 mål av Mone Kintel 8 18 15. Ja. Jag nämnde att det han stannar trutcher spänt men i grön och här i övriga tar jag med parten hos när Kintel så allok någon går så att det är Andreas som är Sune och Barre och här är Geir som är Marianne och här är One som är Tore ja. Alla är Kintels bona. Ja. Och tar
Läta och fettla in i mitten. Ja, jag tar vid öjla väl. Men Det går så kvar vänjer där. ja. Men hvis vi hittar så sist lötna och hittar ett uttag så har alla nu. Alltså här har vi möjliga men det är tekniska vittler och att komma pura läsa så bränner där. Det är helt säkert möjligen som kommer att ja, mest så sist lötna. Så spelet upp att det tycker. Vi och IF är ju alla uppe. Inte så säger han kvisten, inte avgjort den. Nej. Jag vet inte vad spänning i luften. Det var det men Här vi är för mål nu så just det. Det är så kört. Och här är det kanske Kate. Här sätter hon in ett mål i viken. Nu är det 2 månader. Och här är framvis 4,5 minuter efter. Hatta målet kanske vet han som löste upp så det blev en nervös distan efter. Kintel i Alapen. Bollen i mittfältet så Sune Hansen så nej bara till Sune. Marianna bara så Sune. Bara Hansen mister med till Marianne Jesberg. Släpper upp i vrom Sune. Bara efter Sune. Och Europa för själv är lika som Hilton här inne i midvärnen. Så för Torrid och strax av Vansnon. Så händerna upp i domaren. Sune Kajeron in motor. Så Rönman shot det var tjukt för det. Han får så hotna kast till de för. Tog en arbete för Kintel. Ja, och här är det kanske att trycka väl efter. Ja. Tori så är det Marianna och så ska de spela bollen till Björsten. Det var en chans. Så vi är för kvar förra. Ja, hvis vi är nu för mål så är det inte så säger han. Nej. Aknas för mitta, lever upp, skjuter. Och han måste skora. Han måste skora med Maja Bjarka med bollen för ut och vi är för fram vid bollen till det var inkast. Eller Hodna. Hodna kast. Eller inkast blir det nog till Per. Ranti Birgar stötter alltid där som tar inkastet till VOF. Och det är så det nu är det viktigt att Berlin inte får några utvisning till att så är det för 4 testmeter. Ja, så är det. Det är 30 minuter efter och det nu. Framvis Kintel 8, 18, 16. Och tar Kintel tar där är så offensivt nu så är det helt säkert plats så Agnes att det lite kör på rummen här. Rantia Avansnon har skjuter och hon räkar av stangerna. Så det är öjlan här vi och marginalen är inte ordentligt VVF i det. Nej. Och Karsten är där öjlan är. Ja. Och men en jävlager kan nästan brukas för att han visst han som vinner läraren är mästare ja. Och så är det att hästen ända ja. Så det kändes mig i alla fall. Nu är det 114 och också igen. Och så regner vi och IF att lägga en framalej här att tarna upp spel någon. Så det är Marianna hon för halten motor och för frikast. Så är det bara 2 minuter efter att Dystnon. 18-16 till Kintel i alla fall men nu för att stanna av. Så är det här alla ska ända nu så domarna. Och så skjuter där och pom och det var bara som skjut men tog in färden så där måste skjuta nu. Nu är det spännande att veta om VF klarar att micka Majromonen. Det är Aknas vid botten mittfältet. Ivas center snära så då. Montevideo dral. Så är det Dorita men är lite man ser struktur och så är det Heidi Maria lever in av oss med till Maja som helter Kinley in i det som mål säga. Och Bjarkar. Nytt inkast till VOF. Och det är Ranti. Så är det Agnes. Hon räknar mittfältet så är det Dorita. Så lever hon upp och skjuter men man fyra. Kintels kvinnor har händerna av loftet. Känner kanske Asar hatta var till nu och slappe men jag vet inte om det slapp igen. Men till han går möjligt 24 Kintel för att vinna då distan. Ja, och det här är kvaliteten i skotten om det ser så slödna tar där är så trötta som där är nu va. Det är snägg vart ju. Ja, tog det klara spela det. Ja, han var sen det krockar på nu men kommer från Jonasen. 1,5 minuter eller 1 minuter efter oss ner distan. Och vi är för ganska fram. Ja, tar fram här och Röna vet om tar klara fiskan bort. Ja, så är Kintel efter och i alla på och vi är försökande för fram vi en final spelaren. Botten är Jasuna och pom till Barre. Så där Tori så för strax för botten. Anja Avansnon, Tori efter. Suna Barre. Och han missar bollen vid FR-an och domarna ser inte akkurat det samma här men det var utan. Så läs är bollen ska
Att Kintel för bollen samståndes timeout. Det sa jag Charlie klockorna men till Ja. minna minuter efter. Under 6,5 sekunder halv igen. Okej, ja. Ja, och sen det för Brils att Kintel är ständ för att bara låta tröna arbeta och vänjarna står här och Eva är som där skulle smida det konstigt lite. Men här är det att man ska arbeta utan boll. Och vara spelbärare. Ja. Och 16 till Kintel, men i en minut efter. Det luktar av en grön och hemmasikre här och en oant av en Kintel-sikren. Vi är för mäkter av att han stora favoriten till hela finalen här. Så vi får möjlighet att trycka dyster. Men det är säkert. Nej. Det är lugga som att han som färdar första sticket det är han vet aldrig att tutninga mycket. Vi får också inte fler dyster här i höst. Nej. Nu är det VF som är hemma dyst och här får Eisne hemma dyst igen är möjligare 3-final. Så är spelet upp att det Har 30 minuter efter Tori och Jack Davison och sätter han i nätet. Och så Haldia Kintel vinner händan här final och det ständer första. Nu 16 till Kintel. Så där VF Aknas mittfältet. Så där Ranti. Aknas och så där. Storestan lever upp och skjuter men efter om han för den. Halva minuter efter. Och så Kintel 15 sekunder till Sanasa Brooks. Hette Eliot. Tycks Kintel spinner lätt och gör Jeremiah vet här. Men 5 sekunder efter. Så en flick för att Tori Montelokast. Och så Ferris ner distren ända. Ja, Kintel lever vunnet. Nu 16. Det är här första finalerna. Och i kvinno och handbollen. Och ja, så på skvätt. Vad ska man säga med det? Detta var det oanta. Att jag ber ju. Ja, vi satt ju här att VF har vunnit 4 av 5 diston och Kintel vart här lige som hej lite över var det där och så var det bara spot on vi en man Sverige Liljan har ju akkurat skyn var inne och där fick det något snack på så. Ja. Vad ska man så säga om spel alltså vi nämnde det att det Selina möttes för kvadrata 2 man och så igen och tar väl vi F nekta Besalie. Ja. Så detta var en helt annan dyster. Ja. Och en tatt dyster och det var inte för det sista kvadrata 20 minuter att man har jag Kintel för att vinna och han sista lötan är han var Kintel nekvetter 4. Eisne rent fysiskt i at VF-kvinner så ut til å være nok så trøttar. Eller helt trøttar. Ja. Og tar du er framman for alla tøyna, så har du et her eiga styrken her som gjør til at du får all in. Ja, gå som heter nu om till finalerna som vi är nu kan man säga och i Västmanna lär det. Nu är Puro upp. Ja, Puro upp. Nu är Puro upp och VF för ganska Ivasta Center och säga vad att detta här var en distri här vi inte ordentligt var vi och Kintel säger vi var näck bättre och så var det en räkare final lärde in så får det så om vi skulle ut till 3 finalen. Ja. 3 finalerna. Och det är ju ohuxat. Nej, det kan också sägas. Det är att man ser vanliga att hemmavallen är alltid jävla en liten 4 mån. Men Kintel har rejst nu och vi tittar det sista året så Kintel klarar sig rymla väl i Västmanland. Ja. Och Eisen det att Kintel lever väl i flera finaler och det sista är alltid heter satta eller 15 finaler. Är det missren av Marianne Holm Jakobsen som är så miner så vi F att ja. Hon är monerna och jag ska säga att hon är monerna där men hon saknar så han tar så vi då einaste VF skiftar ju det var en vank och så skiftar Luka en sigspelare ut i tjej mot 6 spelaren och så kommer Ingeborg in en alert. Det var inte Nex som blev skift och här satt de Jacqueline av Watson och grannar
som man nästan kunde Ja. pröva. Du noterar sin dropp här. Jag vet inte om du finner målskjut. Ja, jag vet inte så efterfärande är, men jag alltid att jag finns det till att Agnes hon fick 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så fick hon bara att ena mål i sättna halvlek och det var Lilian? Nej, Lilian men ja, och det var Brosfors. Ja. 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 Så Kintel fick ordentligt stäcka henne och Ja, och så tar sig han den här mansvariant. Det var inte då än ju. ja. Ja. Och jag kände var det ganska synd jaunare kort. Mycket fick det. Ja, men så mycket mål det passar så att Torit Arke finns 6 mål. Suna fick 1 mål. Och Anja fick 1 mål och Bjärsta finns 2. Och bara 3 och Marianna här finns 5 mål. Och KVF fick Tora Sela 1 mål. Agnes Olsen fick 3. Och Lilian fick 8. Dora Joyce 2 och Kate fick 1 mål. Ja. Det är som man själv plejer säga, vi 4 var det. Ja. Tror jag jag bara snackar ju skriva. Det noterar i kampen så heter det som man säger. Ja. Ja, och ja. Så ja, och ja, jag vet inte att det här det är bara gott för kampingen att det har sagt att det var en walk over Tja VOF, men vi har alltid för en finns ju först i kväll att Lino kunde vara jaunare än det har varit i Sverige och Industrin. Så det här reisen det här man är också är de så ena för i finalen längt är en nästan Arne Ola och det hade det ena Arne så tappade det var suverän. Ja. Och så tappade där FM hade tar man inte spelar tar man inte ska ut att prestera men Kindle och VF har vita så är han Arne Jonas han att de kommer att mötas i finalen och vi där var Kindle bättre och i flera fasetterna. Så det är också bättre att man kan slett inte läsa finalformen av de senaste landskapangardisterna som är det. Och linjen underprestera. Ja. Och som Lirina kamouflera kanske. Ja, och pröva center och ansett ska spela kanske inte fullgröna kassarna. Men här var det här sa man förra lag en öliga intensiv förra lag här väldigt spelet blev ordentligt dominerande men i mitten så var det ordentligt gott alla spel men sättna hållag och tar sista 15 minuterna så halt jag att man sa av VF-lagen att det var trött att man var en tvärfina pura läser och hela väl för alla James frisk så var det tajbatan nog in i hästen. Och det var vanligt att spå om hur distrikten i Västmanland lärde den vi ta här VF omkring 4 man till styra att Kintel häver ofta den stäs väl att lycka väl här. Ja. Men jag vill säga att det är pura öppen nu till att flest jag hade säga att flest jag hade VF som en favorit hvis man tar Disney som är spalt i ja men det är så nänt att vara klockor. Det är inte vi som spelar och det är dagsformen och Eisen tar taktiska finesserna och här hade jag Kintel klarar jag att hålla tänderna ur VF alla. Ja, och för att här sett någon så vi det går och det har där Evalest också lunch jag kanske boja vi tror. Ja, det är alltid så. Att Mats Sverige lägger. Men det var ju inte för alla som var en man ser. Ja. Och det är ett nice illa kanske spela den stora då det är inte häpna vi ser vi skott runt. Nej, och där sätter jag helt inte ordentligt upp. Vi såg en tvärförna att hon kommer fel och ta då den bästa han kommer rännande och en elvering och kan hugga till. Ja. Och det ofta blir det man mot man och ta blir utslag jag sitter så läs. Inte det bästa. Nej. Och så var det Eisen men Maja hej det sista lötna. Bjärga i flera bollar en exciting. Ja, Maja spelade så väl upp här Ja. Men vi kan se att här är inte han bretten att söka till alla in. Det går ju man brukar öliga näkt här första spelarna. Det ständer näkt vad att det är som är det vattnet nästan alla tog in. Ja. Vi såg Tor de spelade alla tog in och för utan kvar mot time för vi såg att Agnes spelade nästan alla disten och vi såg
Jojic, hon spelade i Atlantisten. Liljan spelade i Atlantisten och det kostar och på kvaliteten där första lötna. Det är 100%. Ja. Fint. Detta var så fyrre halvleker. Vi kan säga bäge här i kväll och i hesa kappinste mellan hässpellinjen. Hesa linjen spelar efter i Västmanland och det blir klockan 4 lejer där igen. Så det blir spännande att veta. Om VHF är att återlöna Kindle händandesten så är det att allt ska avgöras igenom 3 finaldester som om det är aktuellt. Vi är Eisen i Västmanland dagen efter, alltså söndag. Men nu klockan gott 8. Jag hade det efter 20:15. Ta för mansfinalen, förra mansfinalen. Jag börjar och hon är mellan nästan och har en målfjärs. Och här det var så för att vi svika lite att spå om finalerna till kvinnorna så kan jag alla till inte lättare till mannen någon så här är det sagt att vi kunde räkna med en också jämnare final. Ja. Så ja. Och det är Eisen det. Häslinjen har kanske Eisen kamouflera och sparska center och ponterfinalerna och komma nu fotboll utblåsare. Ja. Och är alltid att det är två ordentligt spännande liv som vi får söka att Eisen Shirtley akkurat som som ja, Elma Leon är inte vi och men Chanastan hever Rasmus vid skatte men det är som om att han är via finna formen natter och så där är tutningen som alltid till malmen och vägarna. Men här är det skyttar Hanna för Peter Gråk och nästan hever Rasmus och Eisen här där Torskel Eisen. Så det är två spännande liv vi går och mixar mellan ungar och äldre lägare. Ja, vi får att ha en stack nu. Ja, här ska skiftas. Det som händer nu det är att västmänningar och kändisfolk de skulle ut. Ja. Och ödfölsen skulle ut. Tror jag att nu skiftar det kassamästare här. Ja, nettopp. Det är det som är väldigt som flukt och till vill Lia Joe kanske var inte happy att spela samma kväll, det helt spelat kväll men ja. Tror jag att här är 2 dyster och här är 2 hemma. Ja. Så att så det är inte bort hela Justin out till man bara säga att man delar pengarna. Nej, det kan visa sig att det är mer fast. Nej, det är en rimlig pass av intäkterna så det är 2 kronor till det vet. Ja. Så tar jag vi ser ankravs ner i hur och minnater så måste jag betala en. Ja, så måste jag betala en 100% att säga att det räknar vi att det Hvis de vilja så jag går en handboll så gör det där så ja. Fint. Vi vet att man har löte. Här blev alltså 9-16 till Kintel mot BUF i första finaldesten i kvartvinnaren. Halvlekstronen var 2-2. Och nu för nästen och ha 41 under att hitta upp och tandestren för så börjar klockan akkurat över 8 och vi får komma åter ta att synder 18 klockan 8. Så för först för att sätta ner nu i utvart vi får sin dra tonläge.